Är börsen verkligen normalfördelad? Vi ska ta och kika på avkastningen årligen och varför den sällan är vad du tror att den är. Så vi tar och kollar på det. Så Normalfördelad, en så här kallad bell curve. När man kollar statistiskt så brukar ju det mesta liksom falla i mitten och sen så finns det små, små svansar. Och Det är ofta det man pratar om på börsen, att det finns en viss normalfördelning. Och många säger ju att den genomsnittliga årliga avkastningen på börsen den brukar ligga på 8 hör man någon säga. 6 kanske någon annan säger. Men det är ju liksom här omkring. Vi säger väl då mellan 6 till 8-9 per år i genomsnitt. Det är ungefär vad börsen levererar. Men om vi kollar historiskt. Hur ofta inträffar det egentligen? Så I den här skalan då, då har jag delat upp Åren på börsen sedan 80-talet och vad har de haft för avkastning på helåret inklusive utdelningen återinvesterad. Så alla år som har varit då 0 till 10, 0 till minus 10, minus 10 till minus 20. Ja, du hänger med hur grafen fungerar. Och tar vi och kikar på det så märker vi direkt att det är inte så där jättemånga år som faller just 0-10 i avkastning. Så Här ser du alla åren från 1980 fram till 2010. Vi ska slänga på de sista åtta åren. här alldeles strax. Men om vi tar de här då 30 åren så ser vi ju att väldigt, väldigt många landar här borta, i det ganska extrema området. Plus 20 till plus 30 och allra flest staplar hittar vi faktiskt i mer än 30 i avkastning under ett helår. Det är väldigt väldigt bra avkastning. Abnormalt bra. skulle man säga. Men sen finns ju givetvis de åren då vi har mer än minus 30 också. Och det behöver man ju ha lite i relation, att ett negativt utfall har ju liksom en exponentiellt större effekt än ett positivt. Så när någonting faller minus 30% ja då behöver det ju stiga ungefär plus 43% för att vara tillbaka på samma nivå. Så fallen blir ju alltid tyngre även om de inte är procentuellt lika stora, det är min poäng i alla fall. Och Vi ser att de här supertunga åren är ju ofta krisår. Vi hade en fastighetskrasch 90-tal. Vi hade IT-bubbla 2002 och sen hade vi finanskrisen 2008. Vi har också väldigt, väldigt mycket 80-tal. När vi kollar så långt tillbaka då ser vi att vi får med 80-talet och då hade vi väldigt, väldigt stark börs under ett gäng år. Allra, allra bäst har vi ju 99. Då steg börsen inklusive utdelningar, med ungefär 70 Ett väldigt, väldigt bra börsår. Tar vi och kastar på de sista åtta åren så ser vi att de inföll väldigt mycket kring just den här normalfördelningen. Vi hade ett gäng som faktiskt var just kring 10 strax över 10 16 Så att. Väldigt, väldigt normala år egentligen. Och många brukar ju säga att nu har börsen gått upp under en lång tid. Egentligen sedan 2011 har vi sett stigande börser. Och nu börjar man bli lite orolig. Men det har ju inte varit några så här extremt stigande år. Utan faktiskt ganska så normalfördelade. Poängen här, jag har en poäng, det du behöver ta med dig som investerare, det är att förvänta dig omkring 6-8% avkastning på börsen i genomsnitt över tiden. Men också förvänta dig att det är väldigt sällan du kommer att få se den avkastningen på ett enskilt år. Utan vi har extremer. Börsen är ibland lite av en drama queen. Det är väldigt, väldigt positivt resultat och sen ibland så har vi väldigt, väldigt negativt resultat. Den tycks överreagera. När någonting är bra så fortsätter det att stiga och det stiger lite till och sen när någonting blir dåligt, då springer alla på säljknappen och sen får vi total panik. Så att förvänta dig att avkastningen kommer att vara ganska spridd framöver. Och framförallt om vi nu börjar se lite stigande volatilitet igen på börsen. Ja, då kommer det nog öka sannolikheten ytterligare för att vi får lite mer slagig avkastning på börsen. Så det var ett avsnitt med lite tankar och förhoppningsvis visdomsord kring normalfördelningen och den förväntade avkastningen. Så att ha med i det här som investerare att det kommer att svänga. För ju mer du planerar för det, ju bättre kommer du kunna hantera det. Det värsta är ju när det svänger i fel riktning och man har total panik. Man vet inte hur man ska agera. Så att redan nu acceptera det här faktumet och börja planera därefter så kommer du bli en bättre investerare. Och sen uppmanar jag dig, dela gärna och likea de här klippen som vi publicerar så vi också vet vad den gillar och hjälp oss jättegärna sprida så att fler kan ta del av kunskapen. Jag tackar för mig och önskar dig all lycka till med investeringarna.